Det är rakt på mig med jävla hagla. Knockat ena. Andra är längre ner. Ja, det är fort. Nej, det är en HE! Sorry. Du har en med dig, Kika. Den jävla botten spelar med och slåss och så. Röda på den här kastbotten. Nej, han knockar mig. Han har rådjur. Åh, tack. Folk är rådjur fram. Jag ska spara bara. Träffad. Jag har ingen aning vart det kommer ifrån ju. Va? Ja, jag missade den här så bara. Ja, då får vi se den. Vänta lite. Vänta till alla kunde skjuta för vi satt på tre och skjutit så hade det varit fel den en gång. Spela ner. Fan vad jag missar. Skott norr. Mot oss. Mm. Han har en kompis som sprang. Jag måste med hjälp. Nice. En är sänkt. Det är dags att dela foten. Fick ni han i stenen här istället? Jag måste in och få den. Är det någon som har någon förslöp? Ja, man då. Så det har jag också. Han dog. Jag har inte sett på hans utväxten. Jag måste möta lite. Just det, kommer jag till. Att bandage för annars tänker det inte. Men då har du tänkt att skapa ner. Har du någon här? Eller vad? Har du någon här? Nej. Jag vill finna mig kvar norr. Vi är de... Jag ska pusha mig här. Knockad. Till mig som pushar för mig. Teammaten kanske kan vara nere. Jag fick av hjälpen på honom precis. Innan granaten.
Ja, han är död, han är död, han är död. Han har någon möts då. Nej. Kristen kommer in. Kristen har rätt, jag tar dem alla. Jag har blivit med honom. Knocka ändå, det är en till bredvid. Det är trädd. Ja, jag måste röra på oss. Ja. Jo, jag såg en där. Jag såg en där. Ja. För det var en precis nere där ser jag. Ja, där ser jag den. Han är bakom trädet, så rakt framför han, du dödar det, Martin. Ja. Vänta. Nice! Bra jobbat, grabbar!